Välkomna tillbaka till en på kanalen och idag har vi en till predictions inför FIFA 18. Ni tyckte förra var nice, jag tyckte den var jätterolig att göra. Så kan vi få över 2000 likes på den här också, så tar vi och fixar en till sån här prediction i slutet på den här veckan. På söndag kanske, något sånt där. Så 2000 likes skulle jag vara jätteglad. Men om du inte redan har märkt det så brukar jag streama 11:30 till 12 varje dag. Och imorgon fredag så kommer jag börja 10:30, sen kommer jag köra en längre stream och köra Weekend League. Jag kommer köra min andra Weekend League någonsin och försöka spela alla 40 matcher. Så in och kolla, ställ veckaklockan och var inne på min stream 10:30. Eller 11, det beror på om jag kanske vill sova mig, jag vet inte. Men 10:30 ska starta en stream. Det är ju Weekend League, ni kan kolla, ni kan stötta mig och ni kan vara med i Le Taco Team. Men vi ska börja första prediction med en riktig banger. Det är inte bara Premier League den här gången, utan det är flera olika ligor. Och den första är en av de snabbaste spelarna på spel, och det är Pierre-Emerick Aubameyang. Och han var 86 rated på FIFA 17. Han fick många informs, han fick något specialkort som var typ match to match och sånt där, har jag för mig. Sen fick han en timotisen såklart, och jag valde att sätta honom som en 88 rated strike, gått upp med 2 i ratings. För enligt mig är Aubameyang minst lika bra som Lewandowski, kanske snäppet under Levan kanske, men förtjänar ändå 88 rated rating. Han är bättre än Robben i mina ögon, han är bättre än Müller, och de ligger också ungefär på den ratingen. Så Aubameyang hoppas jag och tror jag kommer kunna få en 88 rated kort under FIFA 18. Sen är min favoritspelare Kevin De Bruyne, som ni ser, han är 88 rated igen. Och jag tror han kommer, det nedre kortet är ju det nya kortet såklart. Jag tror han kommer få lite sämre defending. Han kommer få lite sämre defending helt enkelt, det är det enda. Men De Bruyne, samma kort, han behåller ratingen. Sen i Premier League, han är högst rated, en av de högst rated i Premier League. Så tycker jag att han förtjänar en 88 rating. Han fick några informs, han fick någon team of season. Man kan diskutera, tror att han ska bli upgradad, men jag tror han behåller sin 88 rating faktiskt. För han presterar som en 88 rated i verkligheten. Spelare nummer 3 är en av de bästa strikes som finns på spelet, och jag valde att lägga dit Dybala. Dybala var 85 rated på FIFA. Han fick en winter upgrade till 86. Auba fick också en winter upgrade, jag glömde säga det. Men han fick winter upgrade. Men han började som 85, han fick många informs, han fick en team of the season. Han har levererat, han har varit jättebra för Juventus. Han och Higuain har varit grymma för Juventus. Och Dybala, han förtjänar verkligen en upgrade med minst 2. Jag skulle kunna se honom som en 87 eller 88 till och med. Men kortet ser riktigt saftigt ut med 89 pace, 88 shooting. Alltså det är riktigt, riktigt saftigt. Så Dybala tror jag och verkligen hoppas på att de höjer hans stats. Jag hoppas att de verkligen höjer Serie A-spelarna eller Calcio A-spelarna, höjer deras stats väldigt, väldigt, väldigt mycket. För jag tycker de förtjänar det. Jag är en del Serie A-spelare med i den här prediction. Jag har några Bundesliga och några Premier League-spelare med. Fjärde spelaren är våran svenska Emil Forsberg. Han var 76 rated i början FIFA 17. Men han fick winter upgrade, han fick inform, han fick inform, han fick inform, och han fick team of the season. Och jag valde att sätta Forsberg som 82 rated cam, och inte vänstermitt, 82 rated cam. Och han blir shiny, han kommer ha ett riktigt bra kort. Om han fortfarande är kvar i Red Bull Leipzig eller vad de heter, det vet jag inte. Men om han blir kvar så att han kommer bli en grymt bra cam i Bundesliga att spela med. Och Forsberg, jag hoppas han levererar kommande säsong också som han gjorde nu. Jag tror han hade assistrekord i Bundesliga, något sånt där. Riktigt, riktigt nice. Men Forsberg, kom igen nu Emil, du ska fan bli 82 rated. Nästa spelare är en väldigt, väldigt, väldigt fet transfer, som jag blev väldigt förvånad över att han gick till det laget. Och det är James Rodriguez. Han var 87 rated i Real Madrid, han fick en informant säsongen, men han satt väldigt, väldigt mycket på bänken, fick ingen speltid. Och han gick över på lån i 2 år till Bayern München. Så Bayern München gjorde ett riktigt bra kap med James Rodriguez. Och ja, 2 år på lån, de kan köpa honom efter det eller något sånt där. Men James tror jag kommer bli nedgraderad. Jag tror han kommer bli downgraded ner till 86, för att han inte fick så mycket speltid under förra säsongen. Och han levererar inte som en 87 i mina ögon. Han fick en inform, absolut, men han presterade inte utöver det liksom. Så James Rodriguez, tyvärr, du glider ner till en 86 tror jag. Men jag hoppas innerligt att du kommer göra det bra ifrån dig i Bayern München. Jag tror verkligen att du kommer göra det också. Nästa spelare är Chelseas bästa spelare under den här säsongen. Det är N'Golo Kanté. Han var 81 rated under början av FIFA 17. Han fick en winter upgrade, han fick många informs, han fick en team of the season. Och jag valde att sätta Kanté som en 84 rated centerbit. Han ska minst vara lika högt rated som Matic. Matic kanske blir downgraded, men Kanté ska fan bli upgraded till en 84, om inte mer. Alltså Kanté är så sjukt bra. Han är vattenbäraren i Chelsea. Han gör allt grovjobb, han städar upp för alla, och han är verkligen en trygghet i Chelseas mittlås och hos mittbackarna liksom. Men Kanté, jag satte mer all-round stats här också. Lite bättre shooting i förra säsongen, för han har gjort några skott,
några långskott han gjort. Inte upp i luften i krysset, men efter backen liksom. Han har bra position tycker jag. Men Kanté, kom igen, 84 rated Kanté. Ni kan väl kommentera nedanför vilken rating ni tror Kanté kommer få. För Kanté kan vara den svåraste att predikta tror jag. Nästa spelare är en till spelare från Red Bull Leipzig heter de. Och det är Keita, han var 75 rated början FIFA 17. Och samma sak med han och Forsberg, de var jättelågt ratade men de var så bra under den här säsongen. Keita fick också Winter Upgrade, han fick många informs, han fick ett sjukt bra Timot Season-kort och hans kort under FIFA 18 lär vara typ 84 ratad, typ som Kanté. Typ som Kanté. Men i alla fall väldigt allround här också. 83 pace, 87 dribbling, 79 skott. Lite sämre defending än man kanske förtjänar. Jag vet inte, men jätte allround kort. Tillsammans med Kanté kommer han vara riktigt beast under FIFA 18. Jag hoppas även här att Keita kanske går till en bättre klubb. Eller om de fortsätter prestera Red Bull, det vet jag inte. Men Keita, jag hoppas du levererar under kommande säsong. Vi har tre spelare kvar, det här kan vara det roligaste kortet jag har med mig just idag. Och det är Dries Mertens. Och Mertens är favoritkort hos Frolle, det är han definitivt. Jag tyckte om hans kort väldigt, väldigt mycket, jag också. Han var left wing, 83 rated i början FIFA 17. Fick även Winter Upgrade. Och alltså, det är typ samma story hos alla. Winter Upgrade, många informs och ett Timo Tilsen-kort liksom. Men Mertens har varit riktigt, riktigt bra. Han verkligen fyllde platsen när Higuain gick bort från Napoli till Juventus. Mertens gick upp som en striker och inte left wing. Och han var riktigt, riktigt duktig faktiskt. Och det skulle vara kul att se om Mertens blir 86 rated under FIFA 18 och som striker från första början. För då kan skort bli riktigt, riktigt vast och bli rika OP som det var i år. Men jag boostade statsen med passning och shooting ganska mycket för Mertens. För det tycker jag han förtjänar. Han gör ju mål, han gör assist och han kan typ allt sånt där liksom. Så Mertens, Frolle, vi hoppas fan att Mertens blir 86 rated striker. Här har vi en till spelare från Serie A och det är en till som ska vara med i Hulit Gang och det är Nainggolan. Han började som 84, fick 85 rated Winter Upgrade, han fick några informs, sen fick han Team of the Season. Hans Team of the Season-kort, varenda kort vi har sett som är över allting i 90. Och jag tror att Nainggolan kommer gå upp i två ratings och bli med i Hulit Gang. Han har allting över 80 och hans kort var så OP. Det var ett av mitt favoritkort under FIFA 17 var det. Så jag hoppas det kan bli mitt favoritkort i FIFA 18 också. Det var jättekul att se honom i Chelsea. Det har varit lite snack om Chelsea. Jag tror inte det kommer hända, men det har varit jättekul ändå. Men Nainggolan, kom igen, vi vill ha dig i Hulit Gang. Kom igen nu igen. Sista spelaren är en spelare som varit grymt bra för Tottenham Hotspurs och det är Jongmin Son, eller vad han heter, Son heter han. Och han var 78 rated i början. Även han fick Winter Upgrade. Han fick väldigt många olika informs. Han fick positionändringar till cam, till striker, till vänster mitt. Så det jag valde att köra med honom är som vänster mitt. Jag vet inte om han kommer att vara den under kommande säsong. Det vet jag inte. Men jag tänkte på Harry Kane. Han är striker för Tottenham. De brukar köra med en striker. Så jag satte Son som vänster mitt. Men det viktiga är att Son har jag suttit som 84 rated. Han har 88 i pace, 88 i shooting. Och det kommer att vara riktigt, riktigt farligt. Son kommer att vara sjukt OP i FIFA 18. Och jag hoppas han blir boostad upp till 84. Han kommer alltså gå upp 6 i ratings från sitt första kort FIFA 17. Det är ganska galet. Men det var alla kort jag tänkte ta och visa här idag. Ni kan väl kommentera nedanför vilken rating Kate, eller inte Kita, vilken rating Nainggolan, inte Nainggolan, vad snackar jag om? Ni kan kommentera vilken rating ni tycker att Kanté ska ha. Det är väldigt kul att veta vad just Kanté, vad han kommer ha. Sen kan ni även kommentera nedanför vem ni vill att jag ska predikta under nästa video. Får vi 2000 likes så kommer det bli en till sån här prediction video på söndag. Och så ska vi fortsätta pumpa ut predictions videos för det är jättekul att snacka och veta vad ni tycker. Och kom ihåg, var snäll mot varandra i kommentarerna och allt sånt där. Och följ mig på mina sociala medier, de har ni där. Instagram, Snapchat och Twitter där någonstans. Följ mig, det har varit grymt, grymt kul. Men kul att du kikade in på videon, hoppas du gillade den. Och kolla in min weekend league stream på fredag, på lördag och eventuellt på söndag. Så kolla de streamsen, grymt, grymt kul om du gjorde det. Men yes, ni får ha det så jättebra. Så hörs vi sen. Hej. When you got into the backseat, I said, hey, you got a name. Say you wanna play games, go into the store, take me to the roof, we get high on the low low. I said I'd be down for that. Cause I'm nobody in the world like you, like you. Nobody in the world like you, like you.
Friday, dripping in original.